Räkna in dem!
Yes, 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 yes
Du bin nämlich nicht. Warum nicht? Hier. Matthias. Nein, du war hier. Komm, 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 komm. Du bist wirklich gut, Matthias. Nein, hier, hier. Du bist aber nie hier. Warte, du mal an. Jag har inte alls det. Det är just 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 det. Det är just
Vidare! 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 Vidare!
Thank you.
Thank you.
Jobba fötter! Jobba fötter! Jobba fötter! Jobba fötter!
Hitta positionen! Hitta positionen! Övre! Lite där jag ska hota! Säga mig! Slice i mitten, vi har väl med honom! Fogo!
Det var bra.